skulle framföra en monolog. Den handlar om en dam som ligger på Österåsen på hälsohemmet som vi har här i Västernorrland. Och jag ska försöka att göra mig lik den här damen, och till att börja med så ska jag ta på mig den här peruken. Så här. Och skulle det nu vara så att jag händelsevis liknar någon av damerna här, så är det rena tillfälligheten. Alla de där damerna som ligger på hälsohemmet, de har en grön, de har en grön hatt alla damerna, för att markera att de har en grön själ i en grön kropp. Och sen när de skickar ut de här damerna på permission, de brukar få åka iväg ner till Sollefteå stad då, och då har de, hänger de på dem lite matsäck. Det är liksom lite grönt, va, så här. Det är så. Och sen har alla de här damerna, de har en stor jävla handväska, för de tjuvät. Och där det inte finns någonting, men där det rätteligen borde finnas någonting, det kan ni väl tänka er. Hörrni, jag ligger på Österåsen på hälsohemma. Vad fint det är där. Men ni ska veta det, att det är inte vem som helst som kommer in där. Det hänger på fläsk. Ja, för mig hängde det långt så jag kom in, ja. Mm. Och så ska ni veta det att allihop som ligger här, vi har samma intresse. Det är liksom att äta grönt, och så är det motionera, och så är det lave många då. Vänta, kan ni få se. Jag kör över den här gamla typen till lave mångskanna. Det är många ena som har en modern plastpösare. Skit och släng. Men jag tycker han är mer effektiv. Det bara fräser till så är det klart. Den här har jag med mig överallt. Man vet aldrig. Igår kväll hade vi lavemangsparty. Vi hade skitkul. Vi höll till på rummet hos Nalbin. Ja, han har fönster på rummet sitt han. Ni ska veta det, att Nalbin han kommer från Kramfors. Men ni skulle ha sett Nalbin när han kom in här. Men här i min... Han vägde 146 kilo. Han gav att sitta på två stolar när han skulle sitta. Och sitta kunde. Han har suttit kommunfullmäktige i 30 år. Och inte gjort något. Nej, då sa läkaren åt Nalbin att ska ni vara här, sa doktorn, då måste ni motionera. Men inte orka han, det är hugande. Nej då. Men så började nog grassera det här pyramidspelet, kom ni ihåg det? Då man skulle satsa 1900 kronor. Och så skulle man lura 2-10 stycken andra lika mycket. Kom ni ihåg det? Då hittade han Albin, han hittade på en variant på pyramidspelet där insatsen var kärlek och smek. Och tänk att Karnäcken sprängde 56 pyramider på en vecka. Och gick ner 32 kilo. Jag var med och satsade jag och flera gånger. Men det är bra många ena som ligger här som inte borde ligga här och som inte borde vara här. Det är en käring från Jönsle. Men fy fan, säger en riktig ragata. Hon började gå in för att banta. Banta och banta och banta. Och nu har hon banta så nu är hon så mager. Så när hon tar på sig en angora jumper ser ut som en piprensa. Och så är hon en sån där som ska hålla reda på alla andra. Så hon far och spionerar på oss då. Så vi kan ju ta något roligt heller. Förbannade dyngsugga där. Och så kom hon ner i matsalen imorgon då. Och så gick hon fram till en man som heter Pettersson. En hemskt tjusig kar från Sollefteå.
Så gick hon fram till honom och så skrek hon så att det hördes i hela matsalen: jag drömde om er i natt, herr Pettersson. Och en sak vill jag säga: fy, skäms, herr Pettersson. Det är just vad kärring var, så hade drömt jag. Om det höll sin moral. Nej, det är hemskt trevligt här. Det är hemskt, hemskt trevligt här. Fantastiskt. Men det kom in en kärring från Bålstabruk. Men här, fläskklasse. Fläska hängde, slängde på den här personen så att, ja, slakteriföreningen ska komma i extas. Och då säger doktorn åt dem, till människan: men så ni ser ut, sa doktorn, har ni inte gjort någonting för att få bort er fetma? Jo, alltså, det har jag visst det. Jag dröcker en liter diskmedel varje dag. Vad sa det? Tycker du att det var farligt? Jag tror inte doktorn tyckte det då. Då säger läkaren åt dem: har ni druckit en liter diskmedel varje dag? Men snälla människa, varför har ni gjort det? Jo, sa hon, det står ju tydligt på flaskan att det tar bort allt fett. Ja, ni hört något så tokigt, va? Ni ska veta det, hon har inte mycket att tänka med henne åt det. Och så kan ni veta det, att när hon ska räkna till två måste hon ta två sig jumpet. Alltså, Bengan skrattar åt det där, men jag kan ta om. Jag kan tala om för dig, Bengan, att det finns karlar som måste dra ner byxorna, ska räkna till ett. Och då får de köra med decimalbråk. Nej, det är hemskt trevligt här först. Vänta, kan vi höra egentligen? Vänta, kan vi höra egentligen? Vänta, kan vi höra? Det är en hemskt tjusig karl som ligger. Och han är tokig till mig. Jo! Han uppvaktar mig, han förstår. Hemskt tjusig kar. Han kommer uppe från Västerbotten. Han är utav lappsläkt. Ack ja. Jo, jag vet inte vad vi gör egentligen. Vet inte vad vi gör. Då häromkvällen, då säger han till mig så här i förtroende: hörde du, sa han, jag har ett väldigt stort problem. Ja, du, sa jag. Vad är det då? Jag måste på toaletten klockan 6 varje morgon. Men herre min Jesus, är det någonting, är det något problem där? Ja, sa han, det är bara det att jag vaknar aldrig förrän efter 7. Men nu har vi löst det där problemet. Nu har vi löst det där problemet. Nu går jag och väcker honom redan klockan 5. Sen har vi en timme till 6. Nej, det är hemskt trevligt här, det är det. Men vänta, kan du höra det? Det är en annan kar som ligger här då, som far och håller efter mig. Och jag tål inte karn. Jag vill bara spy, köjes, kräkes och kasta upp så fort han kommer i närheten. Visst är det otäckt egentligen när karrar är på det där viset? Visst är det egentligen? Va? De är som spyflugor. Man viftar därifrån dem och säger dem där igen. Är det inte sant, jäntar? Jag kallar den här för ubåten. Han är som en här ryska ubåten. Han dyker upp med det där förbannade periskopet överallt. Nej. Nej, det är hemskt trevligt här. Det är på Österås. Men vet du vad vi gör, jäntar? Vi har ju motioner. Och det är dansen det. Vi dansar på kvällen. Det är motion det.
Men vänta, ska vi höra? Vänta, ska vi höra? Tyst, nu ska vi höra. Det är en stockholmare som har näst in så här. Det är en stockholmare som har näst in så här. Han är på prov. Han är på prov här. Och då satt den här stockholmare inne i hörn en kväll. När vi hade dansen där. Och vänta, ska vi höra igen där. Då hade en hel böksluka öppen. Det är säkert, hela gylfen var öppen på honom. Och allihop pekte på honom och gjorde narr av honom. Och jag tyckte det var otäckt, jag tyckte det var synd om karstackaren, ja. Så jag gick fram till honom. Och så sa jag, vet om, sa jag, att du har hela garageporten öppen. Ja, då smilade han upp så och så sa han, ja, sa han, har du sett min Rolls Royce? Nej, sa jag. Jag såg bara en krockskadad folkvagn punktering.